Emma Knyckare har du säkert hört i Sveriges Radio P3 som programledare för bland annat Morgonpasset och Tankesmedjan. 2013 var hon programledare för SVTs musikhjälp och samma år blev hon med eget radioprogram, Knyckare i P3. Emma har kört standup sedan 2009 och uppträder över hela landet. Den senaste succén är den vansinnigt roliga podden Flashback Forever. Och nu har vi henne här, i designens epicentrum på Indus Award, Emma Knyckare! på er allihopa på distans. Vilken fin presentation. Tack för den Ola. Eh, och jag har fått veta lite mer vilka ni är också som är finalister här ikväll. Men eh, jag vill också veta lite grann vilka in ser. För att det var så mycket grejer som hölls på med det här. Det är data och grejer och design och hörset och böset. Eh, då läste jag på hemsidan så här. Vi är passionerade experter på samspelet mellan design och mänskligt beteende. Och det tyckte jag passade så bra så jag knödde mig in här idag. För mänskligt beteende, det är också min expertis. För jag är nämligen en av tre som gör humorpodcasten Flashback Forever, där vi liksom dissekerar Flashback Forum i folkmun kallat för internets ändtarm. Så det är toppen ju. Och eh, alla som är finalister här ikväll i eftermiddag eh, håller ju på med smarta lösningar. Och faktum är att faktiskt också Flashback Forum är experter på just smarta lösningar. Flashback har till exempel olika smarta lösningar på hur man bygger en kärnreaktor hemma i sitt kök. Flashback har lösningar på hur man säljer njurar utan att ta ut någon moms eller liksom slippa betala den. Och Flashback har ju då också lösningar på hur man kan skuldsanera hela sin privatperson genom att byta kön. Så det är väldigt bra. Jag tror inte att Flashback har vunnit något pris Däremot inte på den här galan i alla fall. Nej. Men mina vänner, alltså smarta lösningar just nu det är ju jättemycket digitala lösningar, eller hur? Att allting ska filmas och livestreamas alltså. alltså alla dessa här digitala lösningarna som ska vara så snygga och smarta och smidiga, ni vet. Och då kan jag känna så här, alltså, hur smidigt är det egentligen att låta Magnus Betnér stå och gorma olika grejer framför soffan i vardagsrummet? Alltså, framförallt, hur snyggt är det att låta han stå där i ronkisar och gapa grejer om hur dåliga Aftonbladet är? Alltså, jag känner snarare så att jag skulle kunna tänka mig att betala för att slippa se det. Men det är olika hur det funkar det där, absolut. Jag fattar ju det också. Och en annan grej som coronan har lett till, det är ju det här med att jobba hemma. Ni jobbar hemma många av er, jag jobbar hemma ganska mycket också. Alltså, min femåriga dotter där kan man säga är produktivare än vad jag är nu för tiden. Alltså hennes fula dagispynt som hon gör på förskolan genererar mer värde till familjen än vad jag gör eller inte gör då för att jag jobbar hemma. Ja, precis, som man gör ju inte så mycket. Och det var det jag tänkte vi skulle titta lite på här nu, liksom det här med att jobba hemma. Det är ju inte helt oproblematiskt. Så jag har tagit med mig lite Flashbacktrådar här. Och den första heter då ergonomi i dessa jobba-hemma-tider. Ja, gemensam. Det är ju användaren Graffe som ni ser här som skriver, vårat kontor är stängt och alla är beordrade att jobba hemma. Det har varit så i två till tre veckor nu och det lär ju fortsätta. Samma sak med sambon som är gravid i sjunde månaden. Sambon har kontoret här hemma med datastol och databord och dubbla monitorer. Själv sitter jag med en laptop vid köksbordet har endast en mus, men inget ordentligt tangentbord och ingen extra skärm. Stol utan armstöd som verkligen inte är gjord för 40 timmar i veckan. Så till frågan då, har inte arbetsgivaren något ansvar här? Kan man kräva att de ska buda hit kontorstol, monitor och tangentbord? Så himla Dumt kände jag där i början. Alltså vadå buda hem grejer? Det kan man inte göra. Sen så fick jag reda på att det är exakt det som ni som jobbar på InUse gör faktiskt. Att ni sitter där hemma och försöker buda hem stolar och suddgummi som att det inte fanns någon morgondag. Sådär alltså, ni kanske ska passa på att buda hem kaffemaskinen känner man ju ändå när ni ändå är igång. Alltså sitter ju inte så dåligt med en sån äcklig wiener efter lunchen, eller hur? Det kanske är en fråga för facket. Det tycker jag i alla fall användaren Mr. Madoff som ni såg där inlägget nedan, som skriver så här, jag tycker att du ska ta upp detta med facket. Och alltså, det kan man väl ändå, borde man inte prata med arbetsgivaren först ändå? alltså fattar inte riktigt det här med att man ska springa till facket för ditten och datten hela tiden. Det är liksom som att man står hemma och funderar, Oh, alltså jag, uh, vad ska jag göra? Kan jag slicka på min egen armbåge? Går det eller? Nej, jag vet inte. Jag frågar facket. Har pingviner knän? Kanske man undrar. Berit, har pingviner knän? Jag vet inte, svarar Berit. Du får fråga facket. Springer man till facket. Alltså, nu då, man kanske ska buda hem sitt pennfack. Jag skriver till facket. Jag gör det istället för att kolla med arbetsgivaren. Eh, skriva, då kan man ju inte skriva till facket, för då har man inte sitt pennfack. Ah, så himla dumt, men också gulligt. Det är det jag försöker säga. ja en del, mina vänner, längtar ju faktiskt och eftersträvar efter att få jobba hemma. Det har pågått redan sedan 2010 faktiskt. Redan 2010, för många, många år sedan, så startades den här tråden, jobba hemma. Och då är det Flashback-användaren Novak som skriver, jag behöver lite extra knäck. Har sett tidigare att vissa erbjuder jobb, fast du gör det hemma och man behöver inte åka till någon arbetsplats. Någon som vet något, har kollat på Arbetsförmedlingen, men de verkar inte ha något. Hm, konstigt. Tack på förhand. Glad. Smiley. Alltså vilket gott samtal till Arbetsförmedlingen att man ringer och bara säger, Hallå, har ni något jobb där man slipper gå till jobbet? Nej, det har vi inte. Okay. Men här kommer ju en väldigt innovativ lösning direkt, liksom en uppradning från en av användarna på Flashback som skriver här är några alternativ du skulle kunna prova. Programmerare, säljare, telefonförsäljare, mötesbokare, CAD-tekniker, säljare, reklamtjänst, freelance, skrivare, översättare, design, och hemsida hemsida med Google, annan reklam. Det var det han kunde komma på just då. Glad smiley. Och det var ju spännande, för när jag läste inlägget så såg jag ju sen att det är ju en exakt uppräkning av de jobben som ni har på News. Ah, vad är oddsen för det? Så liksom... Om man då inte vill jobba på kontor, alltså om man, så här, om, då får man ju helt enkelt eh, anställas på det mest kontoriga som finns. Om du inte vill jobba på kontor, så får du jobba på kontor, alltså, för då slipper man jobba på kontor då enligt det begreppet. Till exempel på en designbyrå för intelligenta lösningar skulle man kunna jobba i så fall, vad vet jag? Och jag tycker liksom också så att ja, ja vilka är det som jobbar hemma och Vilka är det som inte jobbar hemma? Det är ganska lätt att skilja på. Till exempel alla som heter någonting med Key account i titeln, det är de som kan jobba hemma för att det är ingen som vet vad de gör ändå ju. Så eh, dagisfröken, de kan inte jobba hemma, för de är bara så, fröken, man fattar. heter ju inte det längre, det heter ju förskollärare. Men så tänkte jag, om de skulle börja kalla sig så, children key account, då kan de jobba hemma, för då är ingen som fattar vad de gör. Det är ju toppen ju, Children Account. Det kanske inte ligger så långt borta heller nu i de här new public management-tiderna. Men detta med att jobba hemma, det har eftersträvats länge. Vi ska också kolla på den här tråden från 2012 på Flashback. Då startas tråden ”Börja jobba hemma?” Och det är användaren Fagerhult med den där goa ölburken som skriver jag är verkligen inte jobbtypen. vi det är, det är många som inte är det. Och jag är verkligen emot att gå upp på månarna. Ja, det är vi också många som är. Man ska göra det man vill här i livet, säger de. Och att man ska kämpa för att nå dit. Jag vill jobba hemma med egna arbetstider. Mm. Så min fundering är, hur fan man ska gå till väga. Och vilket det enklaste sättet är? Jag älskar att sitta vid datorn och kan relativt mycket om saker och ting. och jobba med något inom det skulle vara ett helt underbart liv alltså. Hur ska jag gå till väga? Vill verkligen detta så skippa helst kommentarer om hur lat jag är. Och detta leder såklart till 2000 kommentarer om hur lat användaren Fagerhult är. Men det rullar även in förslag som webbutvecklare. Eh, men varför inte ta den lätta lösningen här eh, som någon med en avatar på en katt står för som skriver daytrader. <laughs> Skitkul! Och du får sitta där med din dator och en kopp kaffe varje morgon. Kolla hur börsen gick i Asien under natten. Plocka fram diagrammen på skärmarna och börja lägga upp dagens plan. Alltså, det låter ju som ett toppenjobb tycker jag. Skitkul! Om man är en av de 99 procenten som inte misslyckas som daytrader. Då. Det är toppen. Men annars har jag ett annat förslag om man tycker det är jobbigt att gå upp på morgnarna. Mm, så är det... Skaffa ett kvällsjobb, går ju också. Det var bara en innovativ lösning från mig. Men man är olika där alltså. Och allting ska ju göras på distans nu, eller hur? Samtidigt som liksom att behovet av att träffa folk kanske är större än någonsin. Man vill liksom ses i verkligheten. Alltså, jag skulle väldigt gärna behöva träffa min parterapeut, min och min gubbes parterapeut Jeanette i Högsbo till exempel. Covid har ju pågått nu i många månader. Man blir lätt uttråkad. Jag har ägnat mig, för att liksom hålla eh, ångan igång, eh, har jag ägnat mig åt, åt ett ganska långt och utstuderat utsykningsprojekt av min killgubbe, som liksom så här går ut på att han ska bli så svag och nedbruten och att jag alltid känner mig lite i överläge. Liksom. Så nu de här senaste månaderna eh, så jag har jag lurat honom. Det här är ganska smarta tips faktiskt. Att texten till den här Rednex-låten, vet Cotton Eye Joe, att den inte går “Where did you come from?” Where Where did you go? Where did you come from? Cat, night, Joe. for. går så här, where did you come from? Att det är någon som svarar så, katman du eh, Har jag lurat han Och då är han så: Nej, men Emma den går inte så. Den heter ju Cotton Eye Joe, och försöker han mansplaina för mig. Eh, men då får man liksom inte ge sig mina vänner innan man ens har börjat. Utan då fortsätter man bara så tjata in, nöta in den textraden i hans killhuvud. katman du katman Mandu, katman Mandu, katman du Ända tills han liksom är så nedbruten att han till slut erkänner att han hade fel. Ja, det Kanske han har teams -möte sen, och på lunchen så sitter han med kollegorna och ska ha det lite avslappnat. De dricker en sån god vin eller melange. Och, och så kanske min man slappnar av då och berättar om sin pinsamma felsjungning som egentligen var rätt, och skrattar gott åt sig själv. Och då blir alla hans kollegor dörrädda och bara, nej men gud vad är han för sinnessjuk person? Vad är det här för freak vi har att göra med? Han är, alla vet att han inte går så. kanske de ringer till chefen och ber att bli omplacerad. Det är ett bra lur, det, är det. <laughs> Speciellt när det är han som är chefen, många samtal. Eh, det är ett bra lur. Ett annat bra lur som jag också vill tipsa alla om, det har jag pågått nu med sista veckorna. Det är att jag brukar så so eh, på kvällen när vi ska sova, så smyger jag upp i sängen bredvid min killgubbe, och så lägger jag mig väldigt nära hans öra. Så här och, bara, mm, vad god du är. och så viskar jag väldigt tyst så ”Jag älskar dig!” ha! Det är ett bra lur. Det är toppen, det tycker jag ni ska testa allihopa där hemma. Han bara oh, oh, lurad! Ja det är roligt. Nej men man får nöja sig med det lilla i livet, eller hur? Man får lite enkel underhållning, man får skratta och försöka nå gemenskap som vi gjorde här nu till exempel. Eller som man gör i Flashbacktråden, vi som dricker vinlunch när vi jobbar hemma. Och jag tycker att vi ses där mina vänner. Tack så mycket! Ja, stort tack till Emma ja, men tack för det här du, fantastiska framträdandet. Oh, vilka fina! Kolla. Det var ju både intressant och roligt att få höra om hur du och Flashback ser på det här med att jobba hemifrån. Något som många av oss har kämpat med på sistone. Eh, och Du har ju beskrivit hur det är för oss kontorsarbetare Det var väl kul för er att få veta? Det var ja. jättekul för oss att få veta. Eh, vi undrar lite hur det är att vara komiker på distans. Oh, ja, men det går ju nästan inte för att, och, och var, eh, framförallt ståuppkomiker, det bygger ju så himla mycket på interaktion och liksom så att få vara ute och kolla folk i ögonen och kunna känna av ett rum och sådär. Eh, och då får man hitta andra sätt att skoja på. Men, och, och många tänker också, tror jag, att stand-up till exempel är en monolog, men det är det ju inte, utan det är en dialog. Eh, fast bara den skillnaden att det är jag som skojar och er en uppgift är att skratta. Så det pågår ju liksom hela tiden något slags Ja, med samtal typ. Så att det är klart att det blir svårare. Och idag hade du ju faktiskt mig och Mani som publik. Är ja, det var det, roligt. Är det ditt rekord sedan i mars? Ja, det är fler än som brukar köpa biljetter när jag gör någonting. Så att det var ju toppen. <laughs> det tackar vi för. Det var ju även det första liveuppträdandet vi sett på väldigt länge. En sista fråga. Vad är det första du vill göra när pandemin är över och vi kan leva normalt igen? Ja, men då skulle jag nog ändå bara vilja åka runt och krama alla man någonsin har känt. Mm. Så då kommer jag tillbaks och kramas och tacka för den här fantastiska garden. Då får vi kramas då. Det får vi göra.